Nu är det en älgjävel som går över, över åsen här. Det är en älg. Ja! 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 Nej, nej, för fan! Det är en älgtjur. Det är en älgtjur. Älgarna försvinner. Hörs haj betyder det där. Älgarna. Nu är det en björnjävel nere i skogsdungen här. Det var det jag trodde, vet du. Nu är det en björnhona med unge än inne i skogsdungen. Jag ska gå dit och försöka locka fram dem. Ja. Har ni sett björnfar? Det är roligt, de är starsk sina helvete, det där jävla. Och de blir så grinig. Speciellt björnhonen när de är unga. Alltså, försöka locka fram det där så de får klappa lite grann där. No, no! Vilket tag hon har fast arsen. Så bara ruskade så kom ungen. Flyger på mig i ryggen här. Och jag såg ju inte det fan. Och så kommer morsan och hugger tag här i armen. Jävlar då. Så fick jag tappa i det fäste direkt. För då ungen satt sig fast i benen. Jävla björnarna var det vår. Fan är det ro då. Inte menar jag honom. Inte fan menar jag honom eller där. Men jag får brötas lite så här. Bara med väg i alla fall. Det här är det. Vad fina björnar. Åh, det.